Så nu kan ni samlas. Ja. Nu är jag med. Hej, nu står jag här uppe i värmningsfålan igen. Vilka har jag här? Louise Sandlund, MB Kirkegård. Vilka tränar ni, eller tävlar ni för? Checkmatt BBC. Checkmatt BBC. Och vad är det för klass då? Det är vit, bältesklass och tungt. Tyngst. Har ni många motståndare? Ja, det blir inte så många, nej. Oj. Och vad tror ni då? Kommer ni mötas?